Chillernes längst. Och kanske verkligen så att den är skitful. Men du behöver bara ha skinsen. Den är snygg också. Bring it. Jag har sett det från klister. Åh, Lacy. Jag bara går och fickar håret. Jag tyst. Nej, där var de. Ge mig dem där. Vänta, jag satte upp ett skäp. Jag tror att de kommer gå in i den. Men jag ska bara gå och fixa hålet, okej? Okay? Jag kommer. Ja. Jag ska bara gå och fixa hålet. Jag ska bara gå på toa. Let's go, bro. Hello. Hello. Hallå.
Ja. Han kommer snart. Ja, Max, vad sa du? Ping pong. Okej. Jag är här nu. Okej. Jag ska bara hämta lite att dricka. Alltså jag har mig själv i bakgrunden. Ja, vänta. Då ska du fatta att du får battlepasset. I got my pass. Jag tar pizza. Jag tar pizza. Det där är pizza. Nej, det åkte igenom. Är pizza huvudet tillbaka? Det var ett pizza huvud här på kanten. Är det en kille här? Det är en kille här. Hjälp, hjälp, hjälp. Ja. Affär. Lilla affär. Nej, inte här. Andra ställe. Jag behöver öppna den kistan. Jag ser honom. Det är två stycken. Det är till. Jag tar han från höger. Hittade han. Alltså, oh my god, jag tar det andra kit. Nej, jag vill luta här själv. Ja, men jag är ingen vapen. Aha.
Yeah, you had a burst tonight. And they all have an kiddo and say that now. Oh. Careful, he's at the book of the name. I just come out soon. Tomato brun. Oh, där. Men då ska jag försöka dricka lite. Vad sa du? Jag ska till tomato till mamma. Till mamma. Går vi? Jag vill ha tost. Vad? Vi blir pushade bakifrån. Aj, jag svär. Varför är det häckast över hela jävla allt? Vad sa du? Squad. Här. Men inte nu, vänta. Jag ska börja klart det här missionen. Gör vad du vill. Törs varma. Jag tycker att du drar hit. Arda, du kan vara med nästa match. Jag vill öppna den här. Fick du den? Att
I have done that. Oh my god. Shannon, yeah. My sister. I've ever for a dual pistol of all your jävla sister. Bra, min lillebror som knockade någon. Det är en till på väg, han pushar, han pushar. Jag fick han, jag fick han. Finishade han, han hade ammo och sånt. Åh, vad jag vill ha action. Ja, jag hittade en bolt action av någon. Okej, ta. Jag älskar, alltså jag älskar bolt. Nej. Amulon ligger här uppe. Okej, kan få en? Jag har ingen AR, kan jag ta den på omgången? Det ligger AR där borta, jag lovar dig. Jag vill ha shotgun. Dude, det är min shotgun, oh my. Okej, vad är det för sniper då? Nice. Ammo. Ska vi ta skit på det? Ja, jag ska bygga upp. Här brukar det också ligga lite. Åh, här. Pump här inne. Ja, jag tar den. Kom då. Vadå? Ja, här var det också en blå pump. Blå, så. Kan man få lite ammo? Ja, det ligger ammo här inne. Stycken. Ey, vi hoppar ner här. Vänta! Aj! Yay! Ja, vi hoppar dit. Vi måste hoppa för. Kom hit, kom hit, kom hit. Efter mig. Ja, vi tar. Till. Ta bara. Kan det vara en gris? Ja, jag ser en person med gris. Vid huvudet? Ja, efter mig. Skjut dem då, vad fan? Kan jag pick up the sniper? Han sprang och så. Åh, oh, tack. Jag vill pusha. Alltså, hur, varför skjuter de nu? Hur kan de skjuta mig igenom? Fattar inte det. Ah. Nu så här, hoppa ner och så räddar du. Nu så här. Jag ja, jag ser det. Ja. Alltså, varför är det... Alltså, oh my god. Mamma? Ska vi gå nu? Hej då, ni. Hej då. Hej då. Alta, Juna. Jag kan inte. Alta, Juna, det är då.
Nej, jag behöver öppna en kista till sen är jag klar. Läkar mig vecka 7 helst. Och 4 dagar. Och rullgar. Rullgar, rullgar. Vi har skjutt. Så skjutt. Par. Jag har inte trodde par. Okej. Vi landar i den här lilla byn. Eller tiltad landar vi. Nej. Retail. Jag hoppas vi tar det. Doggy Littles house. Okej! Okay. Det är så du vill ha det. Kom då! Får du komma när jag slutar innan? Ja. Gör det för mig. Oh fuck. Jag har bara en huvud. Jag har bara en kan. Okej. Jag är inte nu på Fortnite. Du one shot, eller hur? Varför skjuter du mig för? Ja, men du fick inte killet. Mina grejer ligger här. Ah! Andra igen. Arda? Ja. Jag har så 2 HP. Arda, ska du inte till skolan idag? Nej. Han spelar som mig. Onsdag han börjar. You can take a... Hans pappa inte, mamma inte lämnade därför. Jo. Nej, fråga. Han är på jobbet. Arda, är du hemma? Arda. Jag börjar nu. Arda. Va? Är din mamma och pappa hemma? Nej. Ja, vänta. Annars ska folk spela. Ingen får döda mig, jag ska äta frukost. Okej. Springa igen. Det är jag.
Jag sitter. Jag tror inte ordet. Är det Marcus eller? Ja. Man vet alltid det, Marcus. Vi ses snart, vänta. Ja. Jag sov precis. Både ni i skolan? På onsdag. Vad på ni på onsdag? Ja. Jag börjar imorgon. Ja. Mitt liv är förstört. Hatar skolan. Skolan suger, skolan suger. Det är så jävla som du. Är skolan kul? Nej, vill du flexa eller? Skolan är kul. Jag dog. Skolan är bäst. Tack till YouTube. Japan, vad det faktiskt. Jag kan tänka att jag skulle inte ha något typ på. Jag tänkte mig då är det hur eller? Japan, inte nu. Efter matchen. Ja.
Då ska jag gå ner och ta min medicin. Skolan slutar One kill, one left. Boom, shakalaka, laka, boom. One rupee and one shot. And Tagua. Tanya. What's that for? One rupee and one destiny. Destiny. No. Han skulle äta frukost. Yes.
Tontan. Quiero comentar una voz y con mi escuela Android. Hello, show happening. Yo te paga. Ah, Elena, I'm back in the land of the Vem, Arda. Ah. Ya yo en la de Marques. Ah. Ah. Oh, look at me. Ho filmato 17 minuti. 17 sono fuori. La canso da roba, è tutta la cosa la. Mi sta qui castia che no. 10 fem sticking for you. Ah. E vai. Ok, ok. Vänta, Daniel! Du är i spelchat, inte i partchat. Leroy, no! Okej! Daniel! Kör! Hej du, Daniel! Daniel! Leo, gå in i portkök! Leva, och så joinar jag dig! Men Leo, ja? Hör du mig? Ja, jag hör dig! Gå in i portkök! Ja! Nej, vill ni i skolan? Ja, vi börjar skolan. Jag börjar skolan idag i alla fall. Daniel, joina mig. Ja. Vänta, vi kan spela om det. Det är 8:20. 8:20? Det är ungefär 5 minuter till. Nej, jag menar 08:20. Jag börjar på onsdag. Alltså... Mamma, kan du hämta strumpor? Jag hittar inga. Men vi började måla om. Jag hittar inga. Nej. Du får köra åt mig. Jag ska hitta strumpor! Döden! Stoppa! Nej, jag är då! Jävla pedofil! Ja. Nej, åh, där kommer hon tillbaka igen. Hon kör playground. Jag ska bara ta min tid. Men vet du, nu... Ja. Vet du, på playground, man får inte vet du, döda varandra om man inte är beredd, okej? Okay? Jag ska skriva.